jordens mörka rum och tusen, tusen strala och på himlens djupla grund. Välkommen till Frälsningsarmén i Haparanda. Mitt namn är Monica. Jag är kadett och går på FC-skolan. I helgen är det första advent. Och det betyder ankomst. Advent kommer av latinets ord Adventus Domini, som betyder Herrens ankomst. Hosianna brukar sjunga på advent. Och det kommer från hebreiskan och betyder rädda oss, eller kom med hjälp. I Psaltaren 118, vers 25 står det: Herre, hjälp oss. Och Hosianna står det i grundtexten. Herre, ge framgång. Välsigna den som kommer i Herrens namn. Så detta är en glädjesdag. Det är jubel. Låt oss få be för den här gudstjänsten. Tack Jesus för att du kom på en åsna. Du kommer ödmjukt ner till oss här på jorden. Tack Herre för att du älskar alla människor. Att du vill lära känna dem. Att du vill rädda dem. Och att du vill välsigna dem. Jag ber för hela Sverige. Amen. Låt oss läsa från Matteus 21. När det närmar sig Jerusalem och kom till Befage vid Oljeberget sände Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå till byn framför er. Där ska ni genast finna en åsna som står bunden med ett föl bredvid sig. Lös dem och led dem till mig. Och om någon säger något till er ska ni svara: Herren behöver dem. Han kommer då omedelbart att skicka iväg dem. Detta hände för att det skulle uppfyllas som sagt genom profeten. Säg till Sions dotter: se, din konung kommer till dig. Ödmjuk, ridande på en åsna, på ett åsneföl. En arbetsåsnas föl. Lärjungarna gav sig iväg och gjorde som Jesus hade sagt. De förde åsnan och fölet till honom och lade sina mantlar på dem och han satt upp. Folkskaran som var mycket stor bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både som gick före honom och det som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son. Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Hosianna, Davids son.
I helgen så firar vi första advent och på ett sätt kanske man kan säga så här att vi går in i väntans tider. Och precis som Monica sa här i inledningen så betyder ordet advent ankomst. Och på något sätt så kan man säga då att vi väntar någons ankomst eller något som ska komma. Hela julen är ju då, handlar ju då om att Jesus har fötts och kommit hit till jorden. Gud blev människa. Och på ett kanske ett gammalt sätt så kan man säga så här att frälsaren är oss given, brukar man säga. Eller så kan man säga så här att Jesus is the reason for the season. Beroende på vilket vokabulär man använder. Men vi kristna, vi väntar ju då på Jesu andra ankomst. Att han ska komma tillbaka till oss. Vi har fått lyssna till evangelietexten för den här helgen. Monica läste ifrån Matteus kapitel 21. Och det här är ju en väldigt, väldigt spännande text och har ju en helt annan ingång. Vi möter ju då inte Jesus barnet eller så, utan vi möter ju Jesus när han rider in i Jerusalem på en åsna. Och vi kommer ju då in i händelsernas centrum, skulle man kunna säga. Vi kommer in rakt in i Jerusalem när folket är i full färd med att fira den judiska påsken. Och det är liv och rörelse i staden. Och hela staden är sprängfylld av både människor som har kommit för att fira påsk, men också så är staden fylld av en enorm förväntan. På den här tiden så bar folket en stor förväntan i sina hjärtan på att Messias skulle komma. Så man kan säga att de bar helt enkelt på en djup Messias förväntan att räddningen skulle komma. Att Messias skulle komma och rädda dem ifrån förtryck och kunna driva bort romarna bort ifrån staden och få tillbaka sin stad igen. Och precis som vi läste om i texten också så Jesus han rider in i staden och folket ropar Hosianna, Davids son. De ropar liksom hjälp oss, rädda oss. Men nu händer någonting väldigt, väldigt spännande på den bibliska spelplanen, om man får använda det uttrycket. Jesus han flyttar nu fram positionerna i texten och han gör det på ett tydligt sätt. I Matteus evangeliet så har vi tidigare fått läsa om hur Jesus han vandrar med lärjungarna och
i 3 år. Och han undervisar och han gör gott och han predikar och han tränar lärjungarna. Men det är på något sätt som att han har hållit tillbaka sig själv. Han har hållit tillbaka någonting under den här tiden. Tiden har liksom inte varit inne. Och det här är ju någonting som är väldigt svårt att se när man är där och då. Och de förstod nog inte lärjungarna. Men vi kan ju se det här i den bibliska, ljuset av den bibliska berättelsen, så kan vi se att här händer det någonting. Det händer någonting i berättelsen. Och Jesus som tidigare har hållit tillbaka, han träder nu in på ett nytt sätt. Han rider in i Jerusalem och han mottar folkets jubel. Men inte bara glädjerop och sådana saker, utan också alla dessa messias titlar kan man säga. Messianska tillrop som man ropar till honom. Så låter han bara dem komma. Det är liksom, nu är det tid. Och han försöker inte att lugna ner någon, utan nu är tid för konungen att rida in. Jesus han rider in som konung. Men kanske det inte var som den konung som folket hade förväntat sig. Han kommer inte inridande på en stor vit hingst med svärd och röstning som en dåtida krigskonung och krigsherre gjorde. Utan han kommer, precis som vi läste i texten, han kommer inridande på en åsna. Han kommer in som fridens konung. Det här är en väldigt tydlig symbol för hur Jesus kommer oss till mötes. Han kommer med frid. Jesus kommer inte för att regera över Jerusalem så som folket hade tänkt och trott. Att han skulle komma som David. En kung som David. Utan Jesus han kommer in på ett helt annat sätt. Han kommer inte för att regera jordiskt på det sättet som David. Utan han kommer för att regera på ett helt annat sätt. Han kommer för att skapa fred, frid och frihet. På ett långt, långt djupare plan. Än vad kanske någon kunde ana där och då. Det är väldigt fascinerande detta med förväntan och det här med timing. Och den här berättelsen, den bibliska berättelsen som jag tittar på idag, den har båda de här ingredienserna. Både en djup förväntan, men också en klockren timing från Gud. Det finns liksom som en nerlagd förväntan i folket att få möta sin konung. Men hur tog de egentligen emot honom? Ja, det kan vi ju då se i vidare texten att det gjorde man helt enkelt inte. Man tog inte emot honom. Det här med timing i Bibeln. Eller timing generellt. Det är ingenting som vi kan styra över. Det är precis som att någonting är förplanerat. Någonting är förinställt. För att i rätt tid slå igång. Det är precis som att i rätt tid så klickar saker och ting i varandra. Det är precis som nu på vintern när man sätter in motorvärmaren och sätter in den på timern. Så är det att när timern slår i
så kommer liksom strömmen och motorn slår igång i rätt tid. Och hela den bibliska berättelsen är fylld av såna här, fylld av timing. Inte i människors tid utan i Guds tid. Och det här kan vi se i den bibliska berättelsen om hur Guds profeter talar om det som har varit och det som är och det som ska komma. Profeterna ger oss inblick i Guds timing. Jag tycker att det finns en oerhört vackert samklang mellan det här med förväntan och timing. Jag och min fru Monica, vi har tillsammans 6 fantastiska barn. Och att få vara gravid, eller som i mitt fall, jag har inte varit gravid, men i mitt fall så kanske jag är då skengravid, brukar jag kallas för. För någonting händer väl med min kropp också kanske, säger de. Och så är det här med förväntan och timing någonting helt enastående. Och helt avgörande. Det finns en oerhörd förväntan hos oss som föräldrar att få ta emot ett nytt barn. Vi ser hur barnet i kvinnans mage växer. Och det är precis som att vi lär känna det. Och jag tror att som mamma så lär du känna barnet i din mage på ett helt annat sätt än jag som pappa. Så att föräldrarna lär känna barnet fast det inte är hos oss ännu. Och kanske det är på det sättet, det var på det sättet med lärjungarna. De hade vandrat med Jesus i 3 år. De hade lärt känna honom. Men de hade kanske ännu inte förstått och sett honom för den han verkligen var. Jesus hade tränat dem och han hade undervisat dem på många olika sätt. Men ännu förstod de inte helt enkelt vem han egentligen var. Vem det var de hade att göra med. Men så mitt i natten, för att återgå till den här liknelsen om föräldraskapet och den gravida kvinnan. Så mitt i natten så vaknar kvinnan och ropar att nu är det dags. Värkarna har börjat komma igång, kanske vattnet har gått. Nu vill barnet komma ut. Nu är det rätt tid. Det här är ingenting som vi kan styra över. Utan det är någonting som vi då som föräldrar måste helt enkelt bara förhålla oss till. När tiden är inne, då sker det. Man kan försöka drömma och planera en mängd olika saker. Drömma sig bort om hur det ska bli och hur man tänker att det ska bli. Men så blir det inte som man har tänkt sig. Mina föräldrar, de trodde att de skulle få en dotter. Men det kom en pojke. Och folket, de förväntade sig en jordisk kung. Men ut kom det en gud. Sann människa och sann gud. Jag tror att i den tid som vi lever just nu så befinner vi oss i en väntans tid. Inte bara advent, utan generellt en tid av väntan. Jag tror att det är många av oss som bär en förväntan inom oss. En förväntan om att möta Gud.
och en förväntan att Gud ska verka i våran tid. Våra mänskliga medel är helt enkelt slut. Vi förväntar oss att Gud, du måste du gripa in. En förväntan att Gud ska rädda oss. Precis som folket ropade när de mötte Jesus, att de ropade Hosianna, rädda oss, fräls oss. Så får vi här i våran tid ropa detsamma. Herre, rädda oss. Rädda oss. Men räddningen kanske inte blir så som du och jag har tänkt. Det kanske blir på ett helt annat sätt. Kanske du och jag tänker att när vi tänker på Jesus så tänker vi på det här lilla Jesusbarnet så här i jultid. Men i själva verket så möter vi en stor och mäktig Gud. Ibland så tänker vi att vi kan så här i jultid, vi stoppar in det här lilla Jesusbarnet in i en liten ram och hänger upp på väggen och det fyller vårat religiösa behov för stunden. Men så ställs allting upp och ner i Guds tid och i hans timing. Gud talar till oss på ett nytt sätt. Gud och hans timing bryter in rakt in i våran tid. Gud, han väcker oss på natten och talar till oss. Och han vill berätta om att han är på väg. Han är på väg. Du möter någonting som är så mycket större än dig själv. Du möter någonting som är så mycket större än vad du hade trott. Du möter den levande guden. Den bibliska guden. Han som har skapat himmel och jord och han som har skapat dig och mig. Han som du kanske har lärt känna på avstånd under ett antal år. På ett sånt där tryggt avstånd. Du har sett honom och hört honom på avstånd. Men nu står han mitt framför dig. Och tittar på dig. Han kanske knackar på ditt hjärtas dörr just nu i den här tiden som vi befinner oss. Allting vänds upp och ner. Han vill tala med dig. Adventstid handlar om förväntan. Ett frö av förväntan som Gud själv har lagt i ditt inre och växer sig starkare och starkare. Och en dag så möter du din skapare. I Guds timing. Han tvingar sig aldrig på. Men en dag då står han där framför dig. Jag tror att många människor idag i vårt land bär på en sån där djup förväntan. En djup längtan efter att få möta Gud. Många saknar mening i livet. Många saknar framtidshopp. Många vill visa att man har det så bra på Facebook och Instagram och allting. Och har en fantastiskt fin fasad där allting ser lyckat ut. Men innerst inne så är man tom. Och man är ensam. Och man är väldigt, väldigt liten. Låt inte den här julen och den här adventstiden handla om den här lilla knubbiga lilla babyn, Jesusbarnet som ligger i en krubba bara. Utan låt den här julen handla om någonting mer. Låt det handla om den här konungen som rider in i Jerusalem. Han föds som ett litet barn. Han växer upp. Men se Jesus
som någonting mer än bara det lilla barnet. Han är så mycket, mycket mer. En konung som får rida in i ditt liv också. Och får bli din konung. Får bli din herre och din frälsare. Och med sig så tar han sitt rike. Ett rike som du bjuds in till. Låt den här adventen handla om Jesus och inte om dig och mig. Öppna ditt hjärta för vad Gud har att ge dig. Öppna ditt hjärta och ta emot det Gud har att ge till dig. Kasta inte bort de här mjuka paketen som man ofta gör. Utan det kanske är just de bästa. Gud har det allra, allra bästa för dig. Så förvänta dig att möta Gud. Våga ta emot det han har att ge dig. Och du kan be. Du kan be där du är. Du kan be framför en gudstjänst på Facebook. Du kan be ensam i ditt hem. Du behöver inte ha några speciella ord. Du kan använda de ord som du använder i vardagen. Bjud in Gud i allt som rör ditt liv. Bjud in Gud i allt det du gör, i allt det du tänker och i allt det du är. Och längta efter att få se det Gud gör mitt ibland dig. Amen. Vi ber tillsammans. Tack Jesus för att du har kommit till oss. Tack Herre för att du har blivit vår räddning. Du har blivit vår frälsning. Tack Herre för att vi får ta emot dig och allt vad du är och har. Tack för att du vill ge oss frid och frihet. Tack för att vi får lämna vårt gamla liv och ta emot det nya livet från dig. Jag ber för dem som tittar på den här sändningen just nu. Att du ska tala till dem. Att du ska rida in i deras liv som konung. Och att du ska visa vem du är. I Jesu namn. Amen. Lasat kuunnella tuossa Danielin valtavan hieno saarna adventtiajasta ja Jeesuksen ratsastuksesta Jerusalemiin. Ihan muutamalla sanalla nyt sitten suomen kielellä jaan teidän kanssa ihan samasta aiheesta. Monika on meille tänä päivänä sytyttänyt adventtiaan ensimmäisen kynttilän. Ja tuo kynttilän rivi tuossa mulle itselle kertoo Jeesuksen ratsastuksesta Jerusalemiin ja siitä kuinka hän, kuningas, saapuu kaupunkiin. Tämä viikonvaihde aloittaa tämän adventtiajan, tämän odotusajan, jolloin me valmistaudutaan jouluun monin tavoin. Ja myöskin semmoisen hengellisen, henkisen valmistautumisajan joulun viettoon. Luen myös suomeksi tämän Matteuksen evankeliumin 21. luvun ensimmäiset 11 jaetta. Tässä Jeesus ratsastaa Jerusalemiin yhdessä opetuslastensa kanssa. Hän on vaeltanut tuon muutaman vuoden heidän keskellä ja opettanut taivaan valtakunnasta ja itsestään ja Jumalasta valtavan paljon opetuslapsille, mutta vielä he eivät oikein ymmärrä, että mihin tämä kaikki tulee huipentumaan ja millä tavalla kaikki tulee täydeksi. Mutta nyt Jeesus tietää jo itse, että aika on koittanut ja Jumalan poika ratsastaa aasintamman varsalla Jerusalemiin tuohon pyhään kaupunkiin. Jeesus puhuu opetuslapsille tässä näin, kun he lähestyivät Jerusalemia ja saapuivat Betfageen Öljymäelle, niin hän sanoi kahdelle opetuslapselle: menkää kylään, joka on edessänne, niin te kohta löydätte aasintamman sidottuna ja varsan sen kanssa.
päästäkää ne ja tuokaa minulle. Ja jos joku teille jotakin sanoo, niin vastatkaa, Herra tarvitsee niitä. Ja kohta hän lähettää ne. Mutta tämä tapahtui, että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetan kautta, joka sanoo. Sanokaa tytär Siionille, katso, sinun kuninkaasi tulee sinulle hiljaisena ja ratsastaen aasilla, ikeenalaisen aasin varsalla. Näin profeetat olivat sanoneet jo siis kauan aikaa aikaisemmin. Ilmaisseet, kuinka ihmisen poika, tuo ihmisten kuningas saapuu hiljaisena ja nöyränä, ei niin kuin tavalliset kuninkaalliset, vaan juuri päinvastoin, nöyryydestä, vaatimattomuudesta käsin. Ja niin opetuslapset sitten menivät ja tekivät niin kuin Jeesus oli heitä käskenyt. Ja toivat aasintamman varsoineen ja panivat niiden selkään vaatteensa ja hän istuutui niiden päälle. Ja suurin osa kansasta levitti vaatteensa tielle ja toiset karsivat oksia puista ja hajottivat nekin tielle. Ja kansanjoukot, jotka kulkivat hänen edellään ja jotka seurasivat häntä, huusivat sanoen, Hoosianna Daavidin pojalle. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen, Hoosianna korkeuksissa. Ja kun hän tuli Jerusalemiin, joutui koko kaupunki liikkeelle ja sanoi, kuka tämä on? Ja niin kansa sanoi, tämä on se profeetta Jeesus Galilean Nasaretista. Jos me ajatellaan tätä kynttiläriviä, joka on tässä meidän edessä, niin tuo kynttilärivi voisi meille kertoa aivan niin kuin tuosta Jeesuksen ratsastuksesta, tuosta matkanteosta Jerusalemiin aasin selässä. Kun tuo matka etenee tuolta alkulähtöpisteestänsä ja se etenee syvemmälle kohti Jerusalemin kaupunkia, niin matkan varrella olevat ihmiset reagoivat siihen kukin tavallaan. Jotkut heistä syttyvät aivan niin kuin tuo ensimmäinen kynttilä. Seuraavat syttyvät niin kuin tuo toinen kynttilä ja niin edelleen kolmanteen ja neljänteen saakka. Se on aivan niin kuin se uskon liekki, joka syttyy minun sydämessä ja sinun sydämessä. Ja kun me valmistaudutaan nyt joulun viettoon ja joulun saapumiseen, niin me valmistaudumme syvällä täällä sydämessä Jeesuksen tuloon siihen, että Jeesuksesta tulee meidän kuningas. Ja vaikka me joulussa vietetään Jeesuksen syntymäjuhlaa, niin tietyllä tavalla Jeesuksen kuolemassa ja ristinpuun kärsimyksessä täydentyy myöskin Jeesuksen syntymä ihmisen pojaksi. Kun me nyt adventtiaikana kuljetaan joulua kohti ja mietimme sydämessämme, että mikä ja kuka Jeesus oli, kuka Jeesus on minulle. Ja jos me tulemme siihen johtopäätökseen ja tulemme siihen ajatukseen, että Jeesus on Jumalan poika. Hän on kuollut minun puolesta ristillä. Hän on syntynyt maailmaan ihmisen poikana. Niin me ikään kuin sytymme niin kuin tuo kynttilä. Ja kun me vietämme joulua ja kunnioitamme Jeesuksen syntymää, niin samalla me tunnustamme, että Jeesus on kuollut meidän puolesta ristillä. Joten hänen kuolemassa täydentyy myöskin hänen syntymä. Toivon, että tämä adventtiaika on meille kaikille paljon muutakin kuin pelkästään joulun vieton valmistelua, lahjojen hankintaa tai ruoan suunnittelua ja kodin siivousta. Toivon, että kaikki se touhu saa osoittaa ulospäin sitä valmistautumista, jota me sydämessämme teemme. Että tuo muutos, jonka Jeesus saa meissä aikaan, tuo sitä puhdistusta, kun me siivaamme kotiamme, siivaamme kaappeja tai puramme vanhoja tavaroita pois ja lajittelemme eteenpäin. Niin se on aivan niin kuin sitä semmoista sisäistä siivousta, jota Jeesus saa meissä tehdä. Kun me valmistaudutaan joulunviettoon ostamalla lapsillemme lahjoja tai läheisille lahjoja ja suunnittelemalla vaikkapa joulupäivän ruokaa, niin se on ikään kuin Jumalan lahjat meille annettuna. Niin kuin Jumala antoi meille Jeesuksen Kristuksen lahjaksi. Ei sillä tavalla, että se tuli jossakin valtavan hienossa käärepaperissa, vaan hiljaisena, nöyränä, koputtaen meidän sydämen ovelle, pyytäen saada tulla asumaan meidän luokse, meidän sisälle. Niin aivan samalla tavalla me haluamme antaa sitä parasta lapsillemme. Se on Jumalan parasta, mitä hän antoi meille, ja me annamme parastamme lapsillemme, kun me annamme heille noita symbolisia lahjoja. Tai kun me
katamme pitopöydän meidän läheisten keskelle. Niin katto myöskin Jeesus. Jeesus kattaa meidän keskelle pitopöytänsä, oman lihansa, oman verensä. Ja hän sanoo, ottakaa ja nauttikaa, minun ruumiini teidän puolesta annettu. Ja ottakaa ja juokaa, minun vereni teidän puolesta vuodatettu. Joten Jeesuksen syntymässä täydentyy siis Jeesuksen kuolema. Ja rukoilen ja toivon, että tämä adventtiaika saa sulle olla nimenomaan semmoinen sisäisen hiljentymisen aika. Kaiken tämän melskeen ja maailman huolten keskellä saisit rauhoittua ja miettiä, kuinka sinun kuninkaasi ratsasti Jerusalemiin. Tänä päivänä sytytimme ensimmäisen kynttilän ja viikon päästä sitten toisen. Rukoillaan vielä lopuksi. Kiitos Jeesus siitä, että sinä todella tulit hiljaisena, nöyränä, Jumalan poikana, ihmisen pojaksi. Synnyit meidän keskelle, kuolit meidän puolesta. Herra, sä elit elämää ihmisenä, mutta myöskin samanaikaisesti Jumalana. Kiitos siitä, että saa rukoilla jokaisen kuulijan, jokaisen ystävän puolesta, että tämä alkanut adventtiaika saisi olla meissä muutoksen aikaa. Sitä valmistautumisen ja odottamisen aikaa, jona aikana meidän sydän saa muuttua vastaanottamaan Jeesus sinut omana vapahtajanamme. Jos tänä päivänä tuolla ruudun toisella puolella on ystävä, joka ei sinua vielä tunne, niin rukoilen aivan erityisesti hänen puolesta tässä hetkessä. Että jokainen ihminen saa vastaanottaa tämän joulun ihmeen, joulun ajan lahjan, Jeesuksen Kristuksen. Herra, synny meidän sydämessä. Kiitos siitä, että myöskin kuolit meidän puolesta, kantaen meidän synnit ristille. Varjele meistä jokaista. Ja Herra, sytytä tuo liekki jokaisen sydämeen. Aamen. Hosianna, Hosianna. Hosianna, Hosianna. Hosianna, Hosianna. Hosianna, Hosianna. Tiellä ken vaelta, ken asilla ratsasta, maahan on laskettu vaatteita, lehtiä oksia. Muurari rappinyt on matkalle lähtenyt. Noussut on satulan ratsunsa, kuitenkin kuningas. Johdata elämän rikkoon.
Tässä Herramme, sua seurata tahdamme, kanssamme kulje eteenpäin, yhdessä yksittäin. Hosianna, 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 saavu jo kuningas luoksemme, täyttämään toivomme. Hosianna, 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 saavu jo kuningas luoksemme, täyttämään toivomme. Hosianna, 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 saavu jo kuningas luoksemme, täyttämään toivomme. Täyttämään toivomme. Täyttämään toivomme. Täyttämään toivomme. Tack Daniel och Mario för det ni delade. Och tack Jesus som ödmjukt kom ner till jorden. Och tack Gud för det här lilla åsnefölet som fick den här stora uppgiften. I våra ögon så tycker vi att en åsna värd egentligen. Men i Guds ögon står åsna för alla oss människor som kanske inte är så mycket för världen, men i Guds ögon är du dyrbar och värdefull. Nu i advent, tänk på försoning. Att det är viktigt att ring till den här som du har bråkat med. Att be om förlåtelse och bli sams, försonade. För Jesus är frälsning och försoning. Tack för att du tar tid i den här predikan och att du kan, där du är, inbjuda Jesus i ditt hjärta. Amen.